starkt ledarskap, en som verkar utan att synas, skulle jag nog säga. Det är ju de största kritikerna som man har om man nu är ledare, det är de man ska få med sig. Om man får överhuvudtaget, de här som skriker mest på en arbetsplats, det är de man ska ta med i ledningsgruppen och få med sig, det är det som är det bästa. För utveckling sker ju om man liksom inte är helt ense. En som nästintill kan gå hem och säga att jag undrar vad jag gjorde på jobbet idag. Det ser jag som en stark ledare, där man låter andra ta platsen och kanske utföra både strategier men också operativa saker på arbetet. Man har supit in all den här otroliga. Man var lite struliga, mycket roliga, men smarta och härliga elever. Och då plötsligt så tänkte jag att hoppsan, man kanske kan betyda någonting. Va? Jo, men jag tror att det är viktigt att man fortsätter att utvecklas. Och jag menar, ska jag utvecklas ska jag inte titta på Voltaire på något sätt. Det är klart, det kan vi också göra. Men det är roligare att titta på den generation som nu växer upp. De som är det som ska bli framtiden. Att vara med och stötta och hjälpa till. Som en liten skål, fast på gymnasiet. Jag skulle nämna mina förebilder. Det är allihopa inom släkten för mig. Det är mamma, pappa och så mormor. Ja, alltså oerhört klyschigt svar, men alltså då tycker jag att Nelson Mandela är en fantastisk förebild liksom. Att jobba i, trots jävligt tuffa förutsättningar så. Och jag valde först och främst mamma då, för att hon är den första som tog sig till Europa och studerade. Och sen bestämde hon sig även för att stanna här då, för att kunna försörja familjen härifrån. Så jag tog henne för att hon är väldigt förstående mot andra människor. Så.